gammal. Där ser vi den här underbara hästen. Pappan är ju fullblodshäst. Och mamman är travare. Det är en ganska ovanlig kombination. Travblod i hopphästar är dock inte direkt ovanligt. Halla till exempel, som ju reds av Hans Günther Winkler 1956 med guld som resultat, hade också travarblod på bödnet. Den här hästen är så underbar att se, så vi ska njuta nu verkligen av en spänst som är nästan oöverträffad. Kanske den minsta hästen av alla deltagare. Tappade mössan. Jag trodde att den möjligen skulle inverka, men det gjorde inte. Det är väl underbart att se det här. Helt fenomenalt egentligen. Bara om ryttaren kan hålla nerverna på plats. Sträckte sig härligt. Ja, nu har vi sista hindret kvar. Frågan är om man klarar tiden. Det har gått lite långsamt. Nej, ett kvartsfel. Men han leder. Pierre Durand, Rapplop och för ledningen med ett kvartsfel. Två ligger Jan Miller, Canada, Big Ben. Tre kvartsfel. Ja, det är ju märkvärdigt att vi inte får nolla. Hästen, titta, leker över den här svåra diagonalen. Kommer så fint in. Rör inte hindret. Och perfekt i avstånden verkar det passa den här spänstfenomenet. Med en spänst som kan jämföras med de bästa gymnasterna, de ryska eller rumänska gymnasterna. Det är nästan påminnande om det, fast det är lite skillnad ändå på fyra ben och två. Liten kvartspoäng minus till hästen, men ska vi inte ge Jan Fristedt en liten pluspoäng för att han sa ju faktiskt att det skulle bli felfritt? Jo, det tycker jag.